Ja, vi får plocka in henne så fort hon kommer hit, sa Christian. Men det stannar mellan dig och mig. Inte ett ord om det här, vare sig direkt till någon människa eller i ett PM. Tills hon dyker upp får du undersöka vilka kopplingar det finns mellan Rosmarie och Zeta. Christian tittade ut genom fönstret under tiden som datorn startade. Det hade slutat regna och klarnat upp under eftermiddagen. Datorn surrade. Om Zeta får nys om att vi har de här uppgifterna så fappar hon fortare än kvickt igen. Tror du? Christian nickade. Ja, hon är trulig som fan. Han hörde hur datorn hade tuggat klart, men han kunde inte bemöda sig att logga in riktigt än. Tankarna snurrade fortfarande kring det faktum att det var Zeta som svarat. Att det var henne någon, troligen mördaren, hade smsat vid upprepade tillfällen strax efter dådet. Och en annan tanke försökte ta sig fram, men det var fullt. Istället släppte han ut ett gäng väderfloskler i hopp om att den flyende tanken skulle beredas plats. Så det blev fint väder idag trots den tråkiga morgonen. Sol eller inte, hösten är här, sa Tina frånvarande. Och i helgen blir det till att äta surströmming, och fy fan. Jag trodde du älskade surströmming. Jo, tills i fredags, nu är det tveksamt om det någonsin blir någon mer surströmming för mig. Yxan knackade på dörrkarmen. Surströmming, utbrast han. Icke, sa Nicke, skulle inte äta om jag så fick en miljon. Han strök näven över sitt snaggade hår.